Ingen björn och ingen yeti. Åt det henne till spaghetti. Kodes bryter ut som fettig. Jensen är ett monster. Micke lärans bästa kompis. Han kan sträckas ut som tygges. Världens aller bästa bästis. Jensen är ett monster. Om som tar här är Amanda. Hur spred dålig propaganda. Hater fönsen och till kaller. Man ser på ett tri. Så jag vill inte att han färde art ska bo här med. Men det vill jag digger det att Jensen är ett monster.